När ska man beskära sitt äppleträd? Behöver man ens göra det? Spelar det någon roll om man beskär på vårvintern eller om man gör det i jas? Kommer trädet att dö om jag beskär fel? Var på grenen här ska man beskära trädet för att få till rätt form? Idag ska jag beskära vårt 15-åriga äppleträd och jag kommer visa dig hur du ska beskära ditt träd. Eller rättare sagt hur du kan beskära det, för det finns ju många olika tekniker. Jag kommer förklara för dig vad du ska tänka på när du beskär ditt äppleträd, vad du ska göra och vad du inte bör göra. Jag kommer även att visa vilka redskap jag använder när jag beskär och vad du ska tänka på för att du inte ska sprida några sjukdomar till ditt träd. Jag kommer ge dig 3 tips, varav det tredje tipset är nog det viktigaste, på hur du kommer få ett friskt, fruktbärande träd. Vad använder jag då för verktyg när jag beskär mitt äppleträd? Och det viktigaste det är nog faktiskt sekatören. Och jag har en sån här som man kan, den här är ergonomisk. Den snurrar lite lätt så beskär man mycket äppleträd så den här är väldigt smidig, den rullar liksom i handen. Så jag har den, det är en Felco. Och sen har jag en vanlig sekatör, det här är en ARS. Den är väldigt smidig att beskära med. Sen har jag en grensåg för de lite större grenarna. Det är väldigt smidigt. Och det här är en Silky. Den är väldigt bra, väldigt vass. Det är också väldigt viktigt när man har med sina verktyg att de ska vara väldigt vassa. Du behöver även ha en grensax till de lite större grenarna. Alltså mellantinget mellan sekatören och grensågen egentligen. Du kommer även behöva en stege om du har ett riktigt stort träd. Men som ni kan se, mitt träd är inte så himla stort. Så jag kommer klara mig med att stå på marken. Sen om du har ett riktigt högt träd så kan du även ha en stångsekatör eller en grensåg på en stång. Då kommer det lite högre upp, men det är lite svårare att få till de här precisionsklippen i den. Så jag brukar föredra att stå på en stege och klättra upp så jag ser vad jag klipper helt enkelt. Och en av de viktigaste sakerna är faktiskt att du ska rengöra dina redskap mellan varje träd du gör. Och jag brukar använda rödsprit och jag lägger det i en sprayflaska som jag sprayar på mitt redskap och sen torkar av det. Och detta gör jag för att inte sprida några sjukdomar mellan träd. För det vill vi inte. Vi vill ha ett friskt och fint träd som ger oss mycket frukt. För det är ju himla gott. Här är vårt träd som vi ska beskära idag. Och det är ett äppleträd. Och tyvärr vet jag inte sorten på det. För att jag köpte det innan jag blev trädgårdsfrälst. Och då var man inte så jättenoga med vad det var för ett äppleträd riktigt. Det viktigaste för oss då var att det var en låg stam. Just för att det inte skulle bli för stort för våran trädgård. Trädet är ju 15 år gammalt. Och som ni ser så är det ympat på en låg växande stam. Denna metod att ympa in på en låg stam det gör att det blir enklare att sköta trädet. För att det blir lite lägre. Och det är lättare att plocka frukten. Alltså det är perfekt för en liten trädgård helt enkelt. Det första jag brukar göra är att backa lite och titta på avstånd på trädet. Då ser jag väldigt lätt om det är fel form på trädet. Om jag vill beskära in några lite större grenar. Och det ser jag att jag har en gren här som jag vill ta in lite granna. Som har växt till sig lite för mycket. Tips 1 det är att börja riktigt tidigt, redan år 1 faktiskt. Och börja med din uppbyggnadsbeskärning av ditt unga äppleträd. Det är då du bestämmer hur du vill att ditt träd ska se ut. Om det ska vara pyramidformat eller om det ska vara plant som ett paraply kan man säga. Ska det vara lättare att plocka äpplena så är det kanske bra om det är lågväxande och går ut mot sidorna så här. När på året ska du då göra din uppbyggnadsbeskärning? Ja, du bör göra det innan knoppsprickning. Och du gör din uppbyggnadsbeskärning år 1 till 5. Det första du ska göra under din uppbyggnadsbeskärning är att du ska välja vilket du vill ha som toppskott. Och toppskottet är de som är de högsta grenarna på ditt träd. Som ni ser på det här trädet så har det ju väldigt delat med toppskotten här. Alltså det har vuxit lite för vilt kan man säga. Så att jag får ju helt enkelt bestämma vilket jag vill ha som toppskott här. Och man kan ju inte säga att både den och den här grenen de konkurrerar egentligen om vilket som ska vara toppskott. Men jag vill ju egentligen ha det här som toppskott. Så jag kommer att beskära ner ganska hårt på de här sidorna här där det sticker upp för mycket. Sen kommer jag även att klippa ner toppskottet lite grann så att det inte är så högt. Och du ska även ta och klippa in dina huvudgrenar, alltså de grenar som är lite tjockare på trädet som liksom huvudformen på trädet. Så de ska man ta och beskära in lite grann. Men jag kommer inte göra det på det här trädet för jag kommer att göra en annan beskärning på det så jag kommer visa det sen. Du kan även ta bort en del av fruktveden, alltså de här små som ser ut som sporrar som sticker ut från trädet. Och även sådana här svaga, klena grenar. De vill jag gärna ta bort. Hur ska jag då beskära min gren här? Ja, som ni ser så ser det ut som en liten krage här längst in här. Och du vill inte gå innanför den utan du vill klippa den strax utanför. Så. För då får trädet lättare kunna valla över skadan här. Tips 2 det är när trädet är 5 till 10 år gammalt. Då ska du fortsätta med din underhållsbeskärning.
Bästa tiden för att beskära ditt träd som är mellan 5 och 10 år, det är om det har god tillväxt, så är det bästa tiden att göra det i JAS, alltså juli, augusti, september. Men har det väldigt svag tillväxt, då vill jag att trädet ska vilja växa lite mer, och då är det bra tid att göra det på vårvintern. Och det är precis innan saven stiger i trädet, och det gör att trädet vill växa mera. Det som du vill ta bort på en underhållsbeskärning, det är att du vill ta bort döda, skadade eller sjuka grenar. Och som ni ser, den här grenen här, den är ju helt av. Så den kan vi inte ha. Så den får jag ju ta och beskära in. Och jag vill ju beskära in den ganska, en bra bit, för alltså skottet är ju ganska långt. Och som ni ser så är det ju alla noderna här. Och jag vill ju att min gren inte ska växa alltså inåt i trädet. Utan jag vill att den ska gå så att den går ut från trädet så. Och då väljer jag ju en knopp som går i den riktningen. Alltså utåt så. Skulle jag då beskära mitt träd med en knopp som är här, om ni ser på insidan av trädet där. Om jag beskär där så kommer den nya grenen som kommer, den kommer ju sticka rakt in i kronan. Och det vill vi ju inte. Så därför så kommer jag beskära mitt träd vid den utåtgående noden där. Så. Och då kommer den nya grenen att gå ut som ett paraply, är tanken så. Har du några grenar som korsas eller gnager mot, alltså skaver, så bör du ta bort dem. Och som ni ser, den här grenen har ju växt mellan de här grenarna, och det vill vi inte ha, den står liksom och skaver här emellan. Och jag vill gärna ha kvar de här lite kraftigare grenarna här. Så då följer vi den här grenen ner, och som ni ser så växer den ju även konstigt. Men som ni ser här så är det en liten skott här, och den växer ju i rätt riktning som jag vill utåt. Alltså kommer jag klippa här, precis strax utanför grenkragen här. Så. Och som ni ser, den här grenen är ju väldigt konstig form på den här. Det är som en halv cirkel nästan. Och den går ju även in mot trädet och neråt. Och vi vill ju varken ha den neråt eller in mot trädet. Så jag vill ju gärna beskära den så att den växer liksom ut från trädet. Så jag kommer ta och, så vi ser här, antingen den eller den. Det här är ju fruktved som är här. Så egentligen vill jag inte ta bort någon av dem. Så jag klipper faktiskt precis under fruktskottet så. Så. Har du några rotskott eller skott vid basen, så bör du ta bort dem också, för de skäljer energin från trädet. Men som ni kan se, jag har faktiskt inga skott här. Och för några år sedan så beskar jag mitt träd. Jag hade en görstor gren här som gick bara rakt ut, och det är som, den skuggade min rabatt och allting. Liksom, den var bara i vägen. Så jag sågade av den med min grensåg. Och det gjorde jag precis innanför grenkragen. Och som ni ser nu några år senare så har trädet börjat valla över skadan här väldigt bra. Så att det tyder på att trädet läker väldigt bra, och det är positivt. Och som ni ser här uppe så har jag väldigt mycket grenar som är just uppe i kronan. Och jag vill inte ha så många skott där uppe. Och jag vill inte ha så många grenar där uppe. Så jag kommer ta och klippa in ganska många utav dem, och så kommer jag ju spara toppskottet som jag bara kommer klippa av lite grann så att jag har min topp där. Som ni ser, den här grenen sticker bara upp i himlen. Så jag kommer beskära den vid en nod som pekar ut från trädet strax ovanför i en vinkel som är lite sned. Varför vill jag att mitt snitt ska vara snett? Det är för att då kan vattnet lätt rinna av, och det blir inte lika stor input för svampsjukdomar och sånt. Gör det ett plant snitt så lägger sig vattnet lätt där och kan föra in sjukdomarna i trädet. Beskär aldrig ditt träd för hårt, för det stressar trädet. Det här med att komma åt när man ska beskära ett träd, det är lite svårt. Men i alla fall, om ditt träd har behövt få 2 toppskott, vilket mitt träd har fått här, så måste du välja vilket du vill behålla. Och så beskär du ner det andra. Och det skottet du har kvar, det tar du ner med 1/3. Här som ni ser har det delat sig mitt toppskott. Och då vill jag välja ett skott, och jag väljer det här för att det växer mer rakt upp. Så kommer jag att klippa av detta. Så. Och det toppskottet som är kvar här nu, det ska jag ta ner med 1/3. Men jag når inte riktigt. Så jag får ta det lite senare. Jag får nog hämta stegen ändå. Nu fick jag ju tag i grenen här och ner den lite lätt utan att knäcka den. Nu ska jag klippa ner den 1/3 som är här, och jag tänker att det är ungefär där. Så. Och nu så ska jag ta och beskära ner, så ni ser alla andra grenarna är väldigt höga. Om vi börjar beskära in dem till det så jag får den formen på trädet som jag vill ha. Precis som under uppbyggnadsbeskärningen så tar jag även bort svaga grenar eller sjuka grenar. Och de som växer in mot kronan, som ni ser så växer den in mot kronan här. Det vill jag inte. Då klipper den
precis ovanför grenkragen här. Så ser ni ett fint snitt här som kommer läka fint. Du ska även ta bort lågt sittande grenar. Men som ni ser, det här är ju en lågväxande träd det här. Så jag vill ju behålla mina låga grenar här. För annars blir det inte så mycket till träd. Men om du har ett högre träd så kan du ta och kapa av mig just för att höja upp kronan i ditt träd. Nu ska vi ta och gallra ut grenarna så att vi får till en fin form på trädet helt enkelt. Så vi kan ju ta och titta lite här nu vad vi skulle kunna beskära här. Och den här grenen tänker jag att vi börjar med. Och den är ju ganska lång så jag vill ta in den lite grann. Så jag tar en nod här på utsidan som pekar utåt. Precis ovanför, så lite snett. Så. Så tar vi och fortsätter. Och då ska vi se om vi kan hitta en nod som pekar utåt. Den pekar utåt mot trädet. Om skulle jag ha tagit den här så går den ju rakt upp så. Men jag vill att den ska gå lite snett utåt. Och då kommer jag ta den här lite snett. Så. Och den här som pekar rakt upp här. Den vill jag ska gå ut lite hitåt. Då tar vi den noden där. Och den här går in i kronan. Och det vill jag absolut inte. Så då kommer jag ta en nod som går utåt. Och den här som är här nere. Den har ju ganska fin form. Börjar ju gå ut från trädet. Men jag vill egentligen att den ska fortsätta lite till. Plus att den ska grena sig. Så då tar jag den noden som är här under. Och beskär. Så. Sen har vi ett skott här på den här grenen som pekar rakt upp och snett in i trädet. Den kommer jag faktiskt att klippa av precis här ovanför grenkragen här nere. Så. Nu tänkte jag ska visa hur du inte ska göra. Något som är väldigt viktigt. Och att det är att du inte ska lämna några tappar. Och det är, man kan säga som, det blir som en krok på trädet. Om vi tar till exempel den här grenen här. Den hade jag tänkt att ta in ganska mycket. Så vill jag gärna beskära den här precis ovanför grenkragen. Men om jag till exempel skulle välja att klippa den här uppe, så. Då blir det ju som en tapp här. Du kan hänga din jacka, så vi kallar det för tapp. Och då blir det lätt ingångar för sjukdomar. Så därför så vill jag klippa den precis här ovanför. Så. Du ska undvika att ta bort allt för många stora grenar när du beskär. Du kan dela upp det. Du kan ta en eller två grenar, större grenar i år. Sen kan du ta några fler nästa år. Men jag tänkte att jag skulle ta och visa lite snabbt här hur jag vill. Så jag klipper in det där. Den här går in mot kronan och den vill jag inte ha. Så den tar jag och beskär. Den tar jag faktiskt bort här nere vid grenkragen. Så. Den här går in mot trädet, den vill jag inte ha. Så. Den här pekar ju rätt ut. Som ni ser så har vi en gång här. Och ska vi då gå här och ducka varenda gång för de här grenarna som är här, då tror jag blir galet faktiskt. Så att jag kommer ta och klippa av den här så att den går lite mer åt det hållet. Ska vi se om vi kan hitta någon bra. Här har jag en nod där. Så vi beskär den där, så. Och här återigen så går den ju in mot kronan. Så den tar vi bort. Och den här växer också väldigt dumt. Den vill jag ska gå utåt. Och det gör den där. Så. Här går den ju in mot kronan. Den vill jag ta bort. Och den här går ju också återigen ut där vi brukar gå. Men jag funderar på om inte jag ska ta in den här grenen lite grann. Får nästan ta och backa lite. För det är också väldigt viktigt att man backar flera gånger när man beskär sitt träd så att man inte tar för mycket. Så nu tänkte jag att jag ska backa lite grann. Så jag ser vad jag kan ta någonstans. Och jag tycker att det är lite dumt att ta den grenen. För jag tar bort formen på trädet. Så jag tar och beskär in den lite grann istället. Och den här tar vi ut från trädet. Och även den här. Så nu börjar det bli lite fin form på trädet. Så nu kommer jag ta och fortsätta och beskära hela trädet på det här sättet. Av alla nya vattenskott och årsskott som har blivit. Så du ska absolut inte klippa bort alla. För tar du bort alla vattenskott och årsskott så kommer trädet att svara med att det är pang. Liksom, kommer hur mycket nya skott som helst. Så att det du ska göra är att du ska ta bort 1/3 av alla vattenskott. Sen ska 1/3 ska du ta av, klippa in 1/3 på.
Och 1/3 av de vattenskotten som är kvar, då ska du låta vara kvar. För de beskär du nästa år. Hur mycket brukar du beskära dina träd? Beskär de överhuvudtaget? Kan jag kommentera här nere. Detta trädet är ju 15 år. Och jag tycker att tillväxten är svag på detta trädet. Och då väljer jag att beskära mitt träd nu i vårvinter, så här i början på april. Och det gör jag för att jag vill att det ska bli lite mer tillväxt på mitt träd. Så därför beskär jag bara bort de som växer fel. Eller är skadade eller på något sätt har någon sjukdom eller någonting. Jag gallrar nu. Och i jas så tar jag finputsar. Så det mesta trädgårdsarbete så är detta väldigt rogivande att göra. Och speciellt när fåglarna kvittrar i bakgrunden också. Det är något som jag tycker väldigt mycket om. Viktigt att backa och titta emellanåt också, glöm inte det. Nu har jag beskurit hela mitt äppleträd och jag är väldigt nöjd med formen. Hur brukar du beskära ditt träd? Kommentera gärna. På sommaren så brukar jag pincera längst ut på trädet. Och om vi låtsas att detta är ett blad här, så brukar jag knipsa av den tillväxten som kommer längst ut här. Och det gör jag för att locka fram fruktbärande skott. Och för att bromsa upp trädets tillväxt helt enkelt. Nu har jag kommit till tips 3 som också är det viktigaste. Du ska inte beskära ditt träd precis när det är i knoppsprickning. För då är trädet väldigt mottagligt för svampangrepp. Och mellan varje träd är det jätteviktigt att du ska rengöra dina verktyg. Och jag gör det med T-sprit. Då sprayar jag på så här. Sen så kommer jag att torka av med en trasa eller någonting. Just för att få bort alla sjukdomar och sånt som kan sprida sig mellan träden. För det vill vi verkligen inte. Det finns väldigt många olika skolor om hur du ska beskära ditt äppleträd. Men det viktigaste är att du beskär ditt träd. När du beskär ditt äppleträd. Tänk på att aldrig ta bort alla vattenskott. Och det var allt för idag hos Inspirationsfamiljen. Hoppas ni fick lite tips om hur ni kan beskära ert äppleträd. Och kom ihåg, det viktigaste är att du beskär ditt träd. Ha det så bra så länge. Hej då!